Det är torsdag den 15, torsdag den 14. Ja. Vi säger att det är torsdag 14 då. Ja. Vi överlevde flighten, men vi filmade inte någonting under flighten för att det skreks hela tiden av de där 5, 6, 4 ungarna. Ja, vi vet inte riktigt om det var 4, 5 eller 6. Ni ska i varje fall vara välkomna till en ny resebloggg. Vi har köpt polkagris milkshake som Karo ska smaka. Ska jag ta den? Ska inte du? Ja, men du får smaka den först. Och choklad som du ska smaka. Och belgisk choklad också. Jag bara inspekterar dem först. Smakar den gott? Vad gör vi så här? God jul! Den här var inte god. Den här var jättegod. Jag trodde inte att den skulle smaka gott. Men vi måste prata om hotellrummet också. Dels var det svårt att ta sig dit. För att det var höger och vänster och höger och vänster och vänster och höger. Vi bor inte på ett litet hotell. Och sen skulle man ut i en byggnad och in i en annan byggnad. Och typ en labyrint. Men vi hittade det till slut. Och det är ett stort rum med balkong ut mot båtarna. Hej YouTube! Tja! Vi har inte gjort så mycket så därför har det inte blivit så mycket filmat. Men jag tänkte i varje fall att vi skulle filma lite här i närområdet. Har du filmat honom? Ja, det gjorde jag tidigare idag. Det är söndag den 16. Inte söndag, det är lördag. Den 16. Lördag den 16 december. Vi kom på den tokiga idén för typ en timme sedan att vad skulle hända om vi checkar ut imorgon och åker till Miami istället. Och det har vi gjort nu. Så nu har vi istället för att bo här i Fort Lauderdale till den 22. Så har vi checkat ut från och med imorgon. Vi känner att det finns inte så mycket att göra. Nej, och för att komma till stranden så måste man rulla upp för så här en 30 våningar hög bro. Och det var jobbigt att rulla både uppför och nerför. Men det är intressant att ha varit här och det är ett fint hotell med en fin pool. Och det är massa båtar överallt. Och vad kan vi mer säga? Jag ska visa vad vi har köpt. Vi har köpt helt crazy saker. Ja. Och det här är alltså seriöst. Här har vi alltså köpt. Här har vi 4 kristallglas. Kattskålar till katterna. Den här är koppar. His and hers. Såna här, titta. 4 såna. Sminkspegel. Så kan man tända det här. Så blir det sån här fint ljus. Kan man se vad man gör? En duschborste. Innebandybollar till Safira. Vår katt som ni har sett tidigare. Hej! Vi väntar på bussen till flygplatsen i Miami. Inte för att vi ska åka hem utan för att vi gör en liten fuling. Och har bokat flygplatstransfer till Miami.
Ja, men Jesus vad vi tyckte. Så officiellt så ska vi åka hem idag med SAS till Stockholm. Men när vi kommer till Miami flygplats så ska vi ta bussen till Miami Beach. Så löste vi det smidigast. Nu sitter vi ombord på Super Shuttle-bussen. Så här ser bussen ut. Jag kan... Medan chauffören är borta så kan jag visa hur rullstolsrampen ser ut. Flygplatsen och befinner oss på tågstationen som ska åka med tåg som går till bussarna. Vad fan har du? Jag sa att vi skulle åka med tåg för att åka med bussarna. Hej. Vi äter på Walgreens. Och vi äter på Walgreens. Your attention please. Thank you for your cooperation. Miami. Jag ser inte ett smack, men som får lite mer rätt i priset. Ja, det är så det ska vara.
ska vi sola lite. Vi ska till Flagger Street och till affären där. Vet, nu solar Karo. Jag vet inte riktigt vart det ligger, men vi ska lägga tre gator bort här. Vi har tagit Metro Mover hit. Nu går vi och shoppar. Ja, vi kan sitta här och sola lite om du vill. Vi sitter här och solar och sen shoppar vi. De här glasen som vi köpte. Åka till Lincoln Road och äta Ben & Jerry glass. Jag hittade en nytt ställe som var nyligen. Ja. Sen var det något ställe du ville käka på, alla fika eller var det? Ja, som har öppnat här, precis. Det öppnade jättemycket nytt som vi var för 2 månader sedan. Jag tror att vi behöver ha lite ljus på oss. Så, oh. Så, det är någonting med amerikanskt hotellrum som gör att man inte har lampa uppe i taket, utan det, när det blir mörkt ute, då blir det mörkt i hotellrummet också, och då är det godnatt liksom. Nu ska jag åka ner till Ben & Jerry som är nyöppnat på Lincoln Road. Ja, men jag tänkte säga det när vi har lite ljus på oss. Ja, du tror att jag har skjupet. Och sen så ska jag kolla in ett café som ligger här. Det är också faktiskt. Ja, alltså av någon anledning så luktar det hasch i vårt hotellrum, och det är inte vi. Vi tror att det är städerskan. För att... Eller också så är det typ rengöringsbel som har så här hampa i sig. Ja, det luktar lite svett. Ja, nu går vi. Alltså på Ben & Jerry's nyöppnade butik på Alton Road. Vad tyckte vi om det här då? Jättegott. Jag kan inte äta och hålla kameran samtidigt. Tjena, tjena. Att Karo har köpt Dreamies. Inte till våra katter, utan till katterna på beachen. För att locka fram dem. Så hon ska bli poppis bland beachkatterna. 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 Jag vill få fram dem. De ligger bara och kommer. I Amerika heter de Temptations. Hemma heter de Dreamies. Så vi har köpt laxsmak, för jag tänkte att det kanske är... Nu kommer det vara lite ris också.
Ja. Så. Du kan väl ta den? Ja, ta den. Nej, men du kan ta den tills ikväll. Eller tills senare. Vi ska mata dem i natt. Klockan är typ 6. Så vi ska mata dem i natt. Ja, om de kommer inte fram först så vi är detta eller då? Det är väl därför. Hej. Så han får inte vara här. Vad, du är kaxig. Det här är alltså katter som är utplacerade av staten Florida på stränderna i hela delstaten för att hålla rent efter råttor och sånt. Så de är inte sjuka på något sätt. De är vaccinerade och steriliserade och de kollas upp, så att det är bara Florida och hela USA som tillåter katter att vara på stränderna. Det är hela tiden han som visar sig. Det här är Karos nya kompis. Han heter Hubbe. Du har det där också, ja precis. Och du käkar upp allt nu. Det är lika glupsk som Sabir. Mm. Tisdag den 26 december och idag ska vi åka hem.
Hej. Efter 2 timmar i business class loungen så ska vi snart gå ombord på flighten till Oslo. Det har inte blivit så mycket filmat för att vi inte gjort så mycket. Det finns inte så mycket nytt att göra. Det har vi redan gjort. Och sen så blir jag magsjuk där också på julafton. Det var en jävligt snabb magsjuka för de försvann lika fort. Ja, men ändå. Det var lite synd om mig. Nej. Det typ. Vi åt på ett nudelställe som ska vara Miamis bästa på Washington Avenue. Det är inte Miamis bästa. Nej.